Ni har fått göra olika övningar där ni har samlat pinnar och grupperat dem. Och vi har kommit fram till att 10 pinnar kan vi rita så här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Med bokstäver skriver man 10 så här. Och med siffror 10. Med hjälp av det här sättet att rita tal på kan vi nu rita och skriva många andra tal. Till exempel talet 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23. Med bokstäver. 23. Och med siffror. 23. Jag ska visa ett tal till. Talet 35. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35. Med bokstäver. 35. Och med siffror 35. Öva nu på att rita och skriva tal på de här tre sätten. Som pinnar, med bokstäver och med siffror.